Inledningsvis, för de som inte känner till det, vilka är Metacon? Metacon är ett energiteknikbolag som grundades 2011 i Karlskoga. Under 2013 förvärvades majoriteten av aktierna Helbio i Grekland. Helbio innehar en väldigt unik patenterad teknologi för att producera vätgas. Det finns flera patent. Och under 2014 etablerade vi ett kontor i Japan för att hantera alla marknadsaktiviteter där borta. Under förra året, under högsommaren, genomförde vi en nyemission med avsikt att notera oss efterföljande. Vi tog in 17 miljoner kronor och vi noterade oss i oktober 2018. Ni har utvecklat en patenterad teknologi för vätgasframställning och tagit fram energisystem och reformer som i huvudsak finns i 2 grundutföranden. Kan du berätta om dem? Vi har ju då både mindre och större kraftvärmesystem. De mindre har ju en effektklass på 1-5 kW per timme och är ämnad för hushåll och företag. Medan den större har en effektklass på 10 kW per timme och uppåt och är mer ämnad kommersiella fastigheter och industrier. Sen vill jag även lyfta fram att den här lite större reformen har vi för avsikt att även implementera i tankstationer för vätgas. Och vi fick ju nyligen en order i Växjö för att leverera en mobil tankstation. Och vi har ju tidigare försett all vintertestning upp i Arjeplog med en liknande lösning. Vad är det då som skiljer Metacons teknologi från andra redan befintliga teknologier på marknaden? Vi har ju en katalytisk process som opererar under väldigt låga temperaturer, vilket då inte kräver lika mycket energi som konventionell ångreformering som kräver ganska höga temperaturer och är därmed väldigt energikrävande. Vätgas är ju ett rent bränsle och ni erbjuder en teknologi där man kan producera vätgas av biogas eller andra kolväten. Vilka är kunderna till det här och hur stor är marknaden? Marknaden i helhet är ju värd ungefär $100 miljarder just nu och förväntas ju växa till det dubbla fram till 2026. Och det innebär ju en årlig tillväxt på lite drygt 8% på en compound-basis då. Och våran kundgrupp är ju ganska bred. Vi har ju både fordonsindustrin, industrin som sådan, fastighetsägare, alltså kommersiella fastigheter och även hushåll och konsumenter. Under 2018 så installerade ni och satte i drift en anläggning i England tillsammans med General Electric och Daimler. Vad betyder det här för er och kan du inte berätta lite om det? För det första betyder det ganska mycket att vi som ett litet bolag har möjligheten att få samarbeta med jättar som General Electric och Mercedes. Och detta projekt sattes ju, den anläggningen sattes ju i drift förra året och ska producera framförallt el. Huvudmålet med projektet är att kommersialisera komponenter från fordonsindustrin och med dessa komponenter bygga ett kombinerat stationärt el- och värmesystem. Och ytterligare i projektet så ska vi förhoppningsvis även kunna leverera el in i europeiska nätet på samma basis och effektivitet med konventionella alternativ. Hur ser då intäktsmodellen för er försäljning ut? Är det så att ni säljer produkterna som one-offs eller fortsätter samarbetet även efter det? Vi säljer produkterna som one-off men sen normalt sett så tillkommer även ett serviceavtal. Ni tar nu in pengar via en nyemission. Vad ska de pengarna i huvudsak användas till? Pengarna kommer framförallt, större delen av pengarna kommer allokeras till Helbio för att stödja dem och hjälpa dem att öka sin produktionskapacitet. Vi håller just nu på att flytta in i ändamålsenliga lokaler nere i Patras, inte så långt från nuvarande kontor. Ytterligare så ska vi stärka våra marknads- och säljaktiviteter så vi är redo och stå mobiliserade när vi har produkterna certifierade.
vilket förhoppningsvis kommer ske detta år. Och då refererar jag främst till det mindre kraftvärmesystemet. Och sen dessutom så ska vi ha pengar för att kunna sätta upp tankstationer tillsammans med partners. Och sen dessutom ska vi stärka organisationen, både här i Sverige, Japan och ytterligare i Grekland. Kristoffer, du är relativt ny VD. Kan du berätta lite om dig själv och din bakgrund? Jag är född och uppvuxen i Enköping, också bekant som Sveriges närmaste stad. Jag flyttade ut från Sverige vid 18 års ålder till Tyskland och jobbade på ett industriföretag där för att lära mig tyska. Och sen har resan bara fortsatt. Jag flyttade sedan till USA, bott i Sydafrika. Jag har bott i Zürich i Schweiz, jag har bott i Genève i Schweiz och London nu senast. Och har fokuserat på finansmarknaderna. Jag har både noterat bolag, finansierat bolag, både i Tyskland, USA och England. Hållit på mycket med fastighetsfinansieringar. Men de sista åren har jag mer fokuserat på egna investeringar i tillväxtbolag med lite fokus på IT och hälsovård. Avslutningsvis, varför tycker du att Metacon är en bra investering just nu? Jag tror det är flera anledningar. Nummer 1 är att det känns som att vår teknikrisk är mer eller mindre absorberad. Vi börjar närma oss en färdig produkt som vi ser fungerar. Alla dessa leveranser som vi har haft nu under 2018-2019 har ju mer och mer konfirmerat att vår produkt är funktionell. Nummer 2 är också att det finns ju en positiv trend inom vätgas. Folk börjar bli mer och mer uppmärksammade om vätgas som ett bränsle, både för fordonsindustrin men även för uppvärmning och elproduktion. Och sen har vi ju ett globalt tryck på att förbättra miljön genom det så kallade Parisavtalet som har som mål att vi ska ha nollutsläpp 2050. Och med en uppgraderad biogas och våra produkter så har vi en koldioxidneutralt utsläpp. Tusen tack. Tack.